Benjamins syrsa får bli symbolen för julens godis i kanal 1. Musen Alex är en av de tecknade figurer du får se på julafton klockan 9 när kanal 1 inleder julavsmorgon med midvinterbio. Som vanligt klockan 15 i kanal 1 på julafton önskar Kalle Anka och hans vänner god jul till oss alla. En klassisk äventyrshistoria från 1940 med Tyrone Power och Linda Darnell i huvudrollerna inleder juldagens långfilmer i kanal 1. Dramatik, romantik och spännande äventyr när den mystiske Zorro tar till värjan. This time, Excellency, I take only your money. Next time. Adios. Zorros märke, juldagen klockan 10. And warm woolen mittens, brown paper packages tied up with strings. These are a few of my favorite things. Juldagens andra långfilm i kanal 1 visas klockan 15 och är en av de mest uppskattade musikalerna genom tiderna. Den amerikanska Sound of Music med Julie Andrews i huvudrollen. Sound of Music. My heart wants to sing every song it hears. Det här är Simone. En vanlig tjej som plötsligt en dag förvandlas till en ovanlig kille. Måste du slå så där i dörren? Vad finklädd du är då. Ska ni bort? Ska vi göra med honom? Ska vi grilla honom över öppen eld? Eller ska vi bryta av honom benen? Eller ska vi dra ner brallorna på honom och klippa av det där du vet? Vad ska hända nu? Se familjefarsen Dårfinkar och dönickar av Ulf Stark i regi av Rumle Hammerick. Första delen av 6 i kanal 1 på juldagen klockan 19. Hör ni som bor där ute i Vällingby nu. Nu börjar ni ana att det drar ihop sig, hoppas jag. Rusa nu ut i köket och sätt igång med att koka välling. Slå den i en termosflaska eller en sån där gammal fin vischvattensflaska i värsta fall om inte ni har om det. Och spring till tunnelbanan i Vällingby. Och det kom folk i obeskrivliga mängder och vi förstod aj, det är sånt här de vill ha också. Ska jag stämpla det? Va? Nej, det ska inte stämplas någonting. Det är lika bra. Varför gör ni det? Det är lika bra att stämpla det. Det går att ta bort. Nej. Är du nybörjare? Sverige, god kväll. Välkommen in. Just nu kör vi. Lennart Hyland, Sveriges största radio- och tv-personlighet. Hyland som klistrade Sveriges befolkning framför radio- och tv-apparater porträtteras i 4 program. Start juldagen klockan 20.40.
Skeppet Argo ska föra den mördade kung Aristos son Jason när han ska söka efter det freds- och lyckobringande gyllene skinnet som bevakas av en sjuhövdad hydra. Jason har sökt gudarnas hjälp och Hera har lovat hjälpa honom 5 gånger under resan. Jason och hans mannar råkar ut för många faror och äventyr. Det gyllene skinnet, en lekfull långfilm om myten om Jason och Medea. Kanal 1, annandag jul, klockan 10.